Då kör vi. Då hälsar vi våra tittare varmt, varmt välkomna till Hockeyfebers UK Streaming Series 2021. Och idag är det premiär för något som jag och David tycker är otroligt roligt. Vi har en spelare med oss. Och det är inte vilken spelare som helst. Han har över 100 matcher i HockeyAllsvenskan. Han spelar för Mora IK. Han har närmare 100 matcher i HockeyEttan. Han har internationell erfarenhet från Frankrike, från Norge och inte minst med tanke på vårt ämne här idag, så har han spelat i England och Hull Pirates. Och han har kom dit 2018 med fantastiska 2,88 poäng per match under den säsongen, vilket är helt, helt otroligt. Och starkt bidragande orsak till att de tog hem titlar det året. Så det, vi är otroligt, otroligt glada att vi har med oss idag Sonny Karlsson. Välkommen hit, Sonny. Välkommen. Tack, tack. Ja, allt bra med dig? Ja, men det är bara bra tycker jag. Ja, härligt, härligt. Du kände igen dig i beskrivningen. Vad sa du nu? Du kände igen dig i beskrivningen där, sa du. Ja, men det är lite grann i alla fall. Så att, så ja. Ja, ja, nej, men det stämde. Det stämde bra. Ja, ja, det är bra. Det är kul att du är med. När vi har börjat intervjun här nu, hur skulle du själv vilja beskriva dig som hockeyspelare? Jag är en liten forward med mycket fart och energi. Ja. Vill jag beskriva mig själv då. Ja, precis. Och hur kommer det sig att du börjar spela ishockey? Ja, jag är född och uppvuxen i en liten by 4 mil norr om Mora, ja, i Älvdalen. Och bodde väl 100 meter från ishallen och sen spelade min pappa hockey, så det är väl på den vägen. Ja. Ja, precis. Så att det liksom fanns nära till hans, precis, i uppväxten, ja, om man säger. Ja, precis. Men förutom hockeyn, har du några andra stora intressen som du liksom gillar att göra? Ja, just nu så håller jag på att renovera ett hus, så det är väl mest snickring på fritid. Ja, så ja. Jag får väl ta det här då. Ja, ja, precis. Ja. Och vad heter det? Har du någon dold talang? Någon som inte, om folk liksom vet så där vem du är annars, så har du någonting som du tror att inte så många vet att du är väldigt bra på, utöver hockey? Jag gillar om att laga mat faktiskt, så det ska nog vara det. Ja, ja. Har du någon favoriträtt? Ja, då får jag nog säga en riktigt bra pasta carbonara. En pasta carbonara, det är aldrig fel. Var det något speciellt att laga i England där då? Något speciellt som du tog till dig? Någon sån här matkultur? Nej, det var nog mest fish and chips. Ja, ja. Klassiken. Har du liksom genom ditt, om vi säger skillnaden från det att du liksom i unga år hockey, hade du någon speciell som du hade som förebild eller något motto du liksom har peppat dig för att ta dig igenom allt det här liksom, timmarna och slitet av träning och så vidare? Det var väl mest som idol, så hade jag väl Henrik Zetterberg som den största idolen när man växte upp då. Men just idag så är det väl ingen speciell så då. Nej, nej. Det var väl en av hockeyspelarna man kollar mycket på YouTube och sådär på då. Det var väl Zetterberg. Precis. Var det någon speciell anledning så, eller hade någon connection till honom eller? Jag tyckte han var en fruktansvärt bra hockeyspelare i alla zonerna och sådär, och rolig att titta på. Mm. Ja. Vad skulle du säga med den erfarenheten du har från att du har spelat i Hull Pirates? Vad är de största skillnaderna liksom, från att ha spelat i Sverige och spela i England? Där du spelar liksom? Det är väl framförallt kulturen, vill jag säga. Det här med publik och fans och om man tittar så då på hockeymässigt. Med, alltså det som är runt om då. Men sen är ju svensk hockey ligger före, tycker jag, liksom med det här med träning och hur man tränar och så då. Ja, ja, det var mycket annorlunda med träningsupplägget just där. Ja, precis. Det var väldigt speciellt där. Jag kom väl dit på en söndag, så hade vi match där på kvällen när jag kom dit. Och så spelade jag den matchen, och sen sa tränarna att ja, vi syns på torsdag då. Då var vi lediga måndag, tisdag, onsdag, sen tränade vi 22.30 på torsdag kväll. Ja, sen var det träning fredag, sen match lördag, söndag, sen var det
ja, då var det så. Då. Sen var man ledig måndag, tisdag, onsdag igen. Ja, men stämde det att när du liksom gick till, eller bestämde dig och fick möjligheten att spela i England, då hade du spelat i Mörrum där innan, eller? Ja, precis. Jag var ju där i Mörrum och kände väl när jag var i Mörrum där att ja, jag fick inget jobb där nere och sådär, och så kände jag att jag ville testa något nytt, och jag hade ju varit i Frankrike och Norge en vända innan och kände väl att jag ville ha en annan utmaning då. Mm. Det var Jonas Westerling var ju i Sheffield, så att jag ringde ju han och pratade med honom då, så att, och han trivdes ju väldigt bra där, så då bestämde jag mig också för att... Mm. Han var ändå en viss en stor inverkan till beslutet liksom och... Ja, men det var han. Ja. Är jag fel ut då, om jag säger att det är väldigt fysiskt liksom spel i just i engelsk hockey generellt, eller det finns givetvis tekniska bra spelare, men liksom är lite hårdare fysiskt spel? Ja, det är ganska fysiskt och vårdslöst. Jag var ju andra divisionen i England och där var det väl, där fick man ju ha lite ögon i nacken när man åkte in mot sargen. Ja. Och det är mycket slagsmål där ju. Ja, precis. Ja, så att... Mm. Så att, men David, vem skulle säga, det är väldigt frejdig hockey att kolla på, om man säger så. Eller det känns ju väldigt öppet, det kan liksom svänga, det känns inte som att det organiserade spelet kan tappa lite ibland, utan att det svänger väldigt fram och tillbaka, det man har sett. Sen skiljer det sig väl givetvis om du ser på Elite Ice Hockey League och de lägre som du säger, men det känns liksom mer öppet. Och att det kan komma som att det trillar in en del mål. Kan göra vissa, och just det här med att tappa disciplinen lite. Ja, framförallt i den ligan jag var, där fanns det väl i stort sett ingenting. Det var ju bara att tuta och köra, och det kunde komma 3-1 och 3-0 ibland. Och det kunde vara två backar som kom 2-0 oss. Men sen kunde det vända lika snabbt åt andra hållen, så kunde de vara 2-0 eller 2-1. Eller, ja. Ja, ja, precis. Att, roligt att titta på alltså. Ja, det svängde väldigt mycket, det gjorde det. Ja. Men det året du spelar, har du någon sån där minnesbild av någon av de bästa spelarna som du mötte i motståndarlag? Någon speciell som du tyckte stod ut, eller? Nej, det tycker jag inte så. Det var en i Sheffield Steel dock som jag tyckte var bra. Han hette Kolena, en slovak som var väldigt hård att möta och gjorde även mycket poäng också. Ja, ja, precis. Mm. Och i ert lag, hur såg det ut? Var det var väl också, förutom du som var från Sverige, så hade ni ytterligare lite spelare som var från andra länder, eller liksom, som hade kommit utifrån, så att säga. Det var en tjeck. En var en tjeck, ja. En tjeck. Ja, ja, precis. Mm. Ja. Fick bara ha två importer i andra ligan där, så att... det var lite speciella regler. Sen, vi fick ju inte vara på isen samtidigt heller. Bytte jag, då fick ju han hoppa in, men... Och vart han utvisad så fick inte jag spela boxplay till exempel. Så det var lite speciella regler så. Mm. Ja, ja. Ja. Har du koll på liksom engelsk hockey idag? Från där du slutade spela i England? Ja, men lite grann. Jag följer den här elitserien de har nu där. Och... Ja, precis. Mm. Vi också. Vi hade i vår första avsnitt här, så hade vi ju med en engelsk youtuber. Mm. Lite uppsnack på den streamingserien. Så det var ju roligt att de liksom kom igång och fick igång något. Ja, men precis. Och sen just för Englands del i stort, det där inför att de ska ta ut en trupp och att de kan, ja. Det var väl också vad jag förstod när jag tittade på brittiska ishockeyförbundets sida, att det var lite till viss del det de ville få, så att spelare får in lite speltid och så. Ja. Jo, men precis. Jo, de ska spela AVM så småningom här i maj, så att så jag tror inte de hade så mycket annat val att dra igång en serie där, så att de får spela ihop sig lite. Mm. Ja, men vi pratade om Jonas Westling här. Du var och tittade en del på Sheffield Steelers också då, antar jag. Ja, men det var jag. Ja. Så att högsta ligan i Norge är bättre än vad man tror. Ja. Den håller faktiskt hög klass. Ja, hur om du ser nu då, du har ju spelat i en hel del lag och gjort en del matcher. Skulle du kunna tänka dig att spela i England igen? Oh, ja, det skulle jag kunna göra, men som det känns idag så blir jag nog hemma i Sverige, men jag hade det väldigt roligt där, så att
allt från hockey till kultur och hur man levde och sådär. Så, att, så det skulle jag nog inte tveka på. Nej, så, nej. Om jag skulle åkt iväg och spela hockey igen så hade absolut England varit alternativ. Och du kände dig hemma där och utanför planen också alltså? Ja, men jag trivdes väldigt bra där. Det gjorde jag. Mm. Ja, för, liksom, det förstår vi ju givetvis att du tycker det var helt... Men om du liksom tänker efter och summerar det året, eller liksom säsongen som du hade där i Hall. Hur ser du tillbaka på den liksom, allt det som ni ändå liksom... För ni var ju ändå liksom, i eran serie väldigt, väldigt bra. Ja, vi var ju topplag. Du hade ju två serier där, norra och södra, och sen slogs det ihop där vi i slutspelet då. Och så hade vi en finalvecka hette det då, där vi var i Coventry och spelade final då mot de två bästa lagen från den södra serien och de två bästa från norra då. Så att nej, vi vann ju våran serie där norra då, sen vann vi cupen och sen vann vi hela den här finalveckan, de fyra bästa lagen. Ja. Så ni vann väl allt. Nej, det var roligt. Den säsongen där. Hela. Ja, precis. Det gjorde vi. Ja. Du tänkte det var lika bra att ta allting som gick innan han drog tillbaka. Ja, precis. Medan man var där. Ja, men det är otroligt. Och det jag sa innan också, att det är ju, du snittar ju otroligt. Du gjorde mer mål än vad du gjorde matcher där. Så att assisten var ju... Alltså, du det känns ju verkligen som att du gjorde en stark insats till laget och alla titlarna ni tog. Ja, sen hade jag ju två grabbar. Jag spelade med Jason Hewitt som är med i, han är väl 39 år idag tror jag, men han är ju med i Sheffield Steelers idag i den här elitserien de har. Och sen var det en kille som var född 97 tror jag han var, Bobby Chamberlain. Han var också riktigt duktig. Och vi spelar väl i alla fall en 25-30 minuter varje match och 2 minuter powerplay. Så man spelar ju väldigt mycket också då. Ja. Har du kontakt med många alltså från det laget som du eller dina gamla lagkamrater? Ja, lite sms-kontakt bara ibland så där. Jason Hewitt, han var ju spelande tränare där när jag var där och så han är lite kontakt med idag då. Ja, precis. Om du liksom ser nu för kommande säsong, det här året har ju varit helt upp och ner och knasigt för alla, både utanför och inom hockeyn. Men om du får liksom önska och tänka hur du önskar att det kommande hockeyåret skulle se ut för din egen del, vad vill du göra då? Jag kommer ju spela i Division 2 här hemma i Orsa IK då. Ja. Vi satsar ju på att ta klivet upp i division 1 där då. Ja. Så, det och ni har fått ny tränare? Ja, precis. Mats Luss kommer vara tränare. Ja, det är ju en riktig härlig hockeykaraktär. Mm. Ja, men verkligen. Jag hade ju han en säsong där när jag var i Kristianstad också. Så jag vet ju lite vad vi får där. Så att, men det känns jättespännande och bra. Mm. Ja, han känns ju som en och sen att han är från liksom... det området så att säga, positiv induktion, det är han väl i alla hockeysammanhang, men att han är ju, han har ju så mycket rutin som sagt, så det blir väl perfekt att få in en sån kraft. Ja. Jo, men absolut, sen är ju han uppvuxen i Orsa också, så att det är väldigt plus för oss tycker jag. Ja, jag var inne en hel del på er Facebook. Jag kollade det när de gjorde intervjun där med det är roligt och liksom, det är det jag menar, att det är ju det vi hoppas alla, oavsett vilket lag man har, att det blir en mer liksom ordnad, att det kommer kunna gå och spela matcher och speciellt för alla givetvis, men om man satsar och har en sån tydlig ambition. Jo, men precis, vi var ju i kvalserien där, inte den här säsongen innan den här nu när det varit avbrutet och då var det i kvalsen, där vi spelade 3 matcher. Vi var väl i toppen där också, så det var ju lite tråkigt att vi slogs igen där. Mm. Vi vann ju även mot Malung som var i division 1-lag den säsongen. Så att, det var synd att det var avbrutet där, men som sagt, vi får ta nya tag nu till nästa säsong. Ja, precis. Ja, men vad kul. Och då, det är liksom det som är ditt huvudfokus. För du, rätta mig om fel, du är spelande sportchef nu, blir du va? Precis. Så att, och då har ni ju lyckats, som det ser ut nu, har ni ju lyckats ha kvar den liksom
föregående truppen ni hade med många av de spelarna, eller det kanske är för tidigt att säga något om det nu? Nej, men vi har fått behålla dem, ja, jag ska väl säga de flesta spelarna har ju tackat ja. Sen har vi några som har sökt skola och så där också som vi väntar besked ifrån dem. Men just nu så ser det ut som vi får en stark trupp i alla fall. Och vi drar igång sommarfysen nu 3 maj också, så att... Ja, vad kul. Alltså, det är för att ja, vi apropå frågan där med vision, men och sen när jag återigen tittat så känns det som att det finns ett liksom stort engagemang ändå för idrottsföreningen, som det kanske gör för många mindre ortslag liksom, att många när jag läst på Facebook, det är många som kommenterar det när jag lagt ut, och att det finns en stor betydelse för hockeyföreningen för de som bor i Orsa. Ja, men det gör det. Det har blivit bättre och bättre nu på de senaste 2 åren, ska jag säga. Nu när det varit kvalserie där och vi har gått ut och sagt att vi satsar mot division 1, så har det varit väldigt bra uppslutning från både sponsorer och från fans och sådär. Så det, är det. Det känns väldigt intressant. Ja, men vad kul. Men då håller vi tummarna för att ni får en riktigt bra säsong i 2:an och går upp till hela vägen. Ja, det vore ju fantastiskt. Ja. Och sen är ödmjuk inför att det blir bra motstånd givetvis. Men om ni liksom kan bygga vidare på det, den känslan ni hade och liksom... Ja, så finns det väl goda ambitioner. Mm. Ja, vi gör ett försök i alla fall. Ja, precis. Ja, så att vi skapar bra förutsättningar för det. Så att... Ja, det var de frågor jag hade har vi ställt. Men jag tror Martin har någonting som han vill avsluta med. Ja, vi har med 5 snabba. Bara 5 snabba frågor. Korta frågor, korta svar. Orsa spelmän eller Beatles? Orsa spelman. Såklart. Kolbulle eller fish and chips? Då kör jag kolbulle. Ja, den är god. Ja. Folkdräkt eller tweedkostym? Folkdräkt. Den är också bra. En skogspromenad eller en hel dag på stan? Hel dag på stan. Ja, stadsbarn, ja. Siljan eller engelska kanalen, sista? Siljan. Ja, den hade jag gissat faktiskt på slutet. Ja. Blev full pott kan man nästan säga då, för dagarna. Ja, man precis. Man är ju vuxen här. Ja, men det är väl härligt. Kanske vi inte tycker så konstigt. Det är vackert i Dalarna. Ja, jag har varit mycket där. Det är riktigt fint. Ja, men det är fint där. Ja. Framförallt sommartiderna. Ja, det är absolut. Och nu går vi ju åt rätt håll, eller vad man ska säga. Hockeysäsongen går ju mot sitt slut, men nu börjar man ju om. Och det är ju härligt med lite värme och ljus. Det behöver vi. Ja, men absolut. Det behövs i dessa tider. Verkligen. Men vad kul, Sonny, att vi fick möjlighet att ställa de här frågorna till dig och att du ville vara med. Mm. Ja, men jättekul att vara med, och tack för att jag fick vara med. Ja, absolut. Vi är superglada. Vi är otroligt glada. Du var vår premiär. Så får du se till och se till att kolla när vi har intervjun med Jonas nästa då. Ja, absolut. Han är nästa ut. Han är nästa ut Västerling. Ja, men tack så jättemycket Sonny. Tusen tack. Och ha det jättefint. Och tack tillsammans. Och till våra tittare, tack för idag. Och tack för att ni tittat. Och ha det så gött allihop. Vi hörs nästa gång. Ha det gött. Tja. Hej. Hej.